Magnus hade två kärlekar. Den ena var kärleken till Anna Andersdotter och den andra var kärleken till musiken. Han fick inte behålla någon av dem. Maria Johansdotter betraktar sin spegelbild i vattnet. Hon ser en ung kvinna som just stigit ombord på skeppet från Åland. Men hon ser också sig själv som en ung man, Magnus Johansson. Endast en av dem kommer att kliva i land i Stockholm. Spela för oss, Magnus! Spela! Magnus spelar på krogar och gästabuk, bröllop och vakestugor, och hans musik får unga människor att vilja älska och att börja drömma. Pigor, drängar och härskor rasar i dansen och kan inte sluta när Magnus spelar. En natt. Festen är slut och endast ett ljus lyser på logen. Där träffar Magnus kärleken i Anna Andersdotter. Och Anna, hon säger: jag älskar dig, hur du än är. Men Magnus har en hemlighet som bara Anna vet om. Ni har drivit gäng med Guds namn och inviterat själva djävulen! Det går rykten om Magnus. Är han manfolk eller kvinnfolk? Är han manfolk eller kvinnfolk? Eller både och? Nu får det vara nog, säger Annas bror. Om ingen gör något måste vi med våld ta reda på Magnus rätta kvalitet. Anna ser på domaren som frågar henne: har du, Anna Andersdotter, legat samman med denne Magnus? Nej. Har du, Anna Andersdotter, givit luft om att gifta dig med denne Magnus? Nej. Förnekar du allt samröre med denne Magnus? Äntligen är Magnus och Anna ensamma. Anna lyfter sin hand och smeker varsamt Magnus kind. Och så säger hon: det är dags att börja spela nu. Johansdotter.